Hallå mina vänner, då har vi kommit ut till Åhléns City i Stockholm för att predika Herrens ord. Och vi ber för att människor ska ta emot ordet idag och bli födda på nytt in i Guds rike. Halleluja. Hallå mina vänner. Idag vill jag tala genom Herrens nåd och hjälp och vittna om den gränslösa, ofattbara kärlek. Ovillkorliga kärlek. Det finns så mycket snack om kärlek i världen. Så mycket prat om kärlek i världen hit och dit. Vissa säger kärlek i kärlek, vissa säger mat i kärlek, vissa säger en och andra i kärlek. Och ni vet, man ger det vilket namn som helst. Och man förstör ju. Man förstör vad är den sanna kärlek. Men man talar lögn om vad den sanna kärlek är. Vissa påstår att känslor är kärlek. Vissa påstår att synd är kärlek. Många människor är bundna av synder idag som inte har omvänt sig och blivit födda på nytt och inte lever i rättfärdighet av Gud. Så de försvarar synden och klär synden ett falskt ord som heter kärlek. Mellan två parentes, alltså kärlek. Mina vänner, den sanna kärleken som är riktig kärlek, för det första den förändras inte. Den är oändlig, evig, oföränderlig, ovillkorlig. Definitionen av kärleken, det finns en definition för vad kärlek är. Människor går runt och hatar andra och de är bittra i deras hjärta och de kallar det här kärlek. De älskar sina njutningar och lust och synd och hatar Gud och människor och de kallar det här är kärlek. Nej, nej, nej. Det finns någonting som heter synd och det finns ondska. Ondska och det finns onda andar. Och de kan läka och lura människor och påstå att det är kärlek, men det är ingen kärlek. Så det finns en sann definition för vad kärlek är för någonting. Kärleken offrar sig för de andra. Den inte offrar andra för sig själv. Tvärtom. Kärleken är när man lägger tid, inte bara för specifikt person, utan den är gränslös. Oändlig. Den sträcker sig till alla människor. Jesus Kristus, när han ville visa hur mycket han älskar oss, han gick till korset. Han gjorde vad? Han gick till korset. Jesus pratar inte bara. Jesus sa, jag har kommit för att rädda det som har gått förlorat. Varför? För han älskar. Han älskar. Han är självaste kärleken. Om du vill veta vad kärlek är för något och vill förstå vad betyder kärlek, titta på Jesus Kristus, titta på hans liv, titta på hans kors, titta på hans lära. Öppna Bibeln så kan du se den sanna kärleken som kommer från Gud. Den sanna kärleken berättar om för dig vad du lider av. Den sanna kärleken säger till dig vad du är på väg om du inte vänder om från dina synder. Den sanna kärleken ger dig lösningen. Den sanna kärleken kan rädda dig. För att den är äkta kärlek. Det står så här. All ära till Jesus Kristus. Som säger så här. I Johannes evangeliet 15. Kapitel 15 vers 13. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv till sina vänner. Jesus Kristus har kommit och tagit människoform för att uppenbara vad kärlek är för något. För att du ska förstå vem än du är, att du är älskad. Att du är vad? Älskad. Inte på grund av vad du äger. Inte på grund av vad du kan åstadkomma. Inte på grund av vad du är född någonstans. Eller vilket språk du talar. Eller vilken bakgrund du har. Eller vilken tradition du kommer från. Utan på grund av att självaste Gud är kärlek. Men denna kärleken, den släppte inte tag i oss. Han lät inte oss vara bara att gå under i våra synder och gå förlorade. Utan han kom, som jag sa, för mer än 2000 år sedan. Han tog människoform. Halleluja, Guds
ofattbara gudomliga kärlek uppenbarades på korset. Det står om denna kärleken i kapitel 5, vers 8. Men Gud bevisar sin kärlek för oss medan vi ännu är syndare. Kristus dog för oss. Alltså den kärleken har gett sig själv för dig och mig. Den kärleken kan läka alla dina sår. Han kan bota dig, han kan befria dig, han kan lösa dig helt och hållet. Vi vill bara mätta våra känslor. Och vi försöker med alkohol, vi försöker med droger, vi försöker med sexuell omoral, vi försöker med att shoppa mer kläder, vi försöker med att byta utseende, byta land, byta jobb. Till och med vissa andra är trötta på deras språk, de lär sig andra språk. Man sträcker sig efter någonting nytt, någonting nytt, någonting nytt. Varför? För att man letar efter kärlek. Men min vän, i den här fallande värld som vi lever i, glöm någonting som heter gränslös, ovillkorlig kärlek och sann kärlek och äkta. Men det kan du få bara från Jesus Kristus, som sa i kapitel 15, vers 13 i Johannes: ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Var någonstans han gav sitt liv för oss? På korset. Alla som sa att Jesus blev inte korsfäst, de är falska profeter, de är falska lärare. Hela historien vittnar om Jesu korsfästelse. Himmelen och jord vittnar om att Gud är kärlek och han älskar dig och mig. Problemet är med oss. Vi vill inte ha med Gud att göra. Vet du när vi vill ha med Gud att göra? När det sker en olycka, när det blir problem. Vi säger, åh, var är Gud? Varför han gör ingenting? Det där är helt sjukt. För att vi vill ha Gud som en servitör, att han ska servera bara vad ni vill. Och vi glömmer inte att det är tack vare honom vi finns. Det är tack vare honom vi andas och vi existerar. Och plus att när vi har syndat och gjort uppror emot Gud, så gick han till korset och betalade för våra synder. Jesus har fullbordat allt på korset. Jesus har fullbordat allt på korset. Priset för dina och mina synder är betalt genom hans dyrbara blod. Han har inte bara dött för dig och mig, han har uppstått på den tredje dagen. Alla andra vägar som inte har med Jesus Kristus att göra, att han är sann Herre, Gud och frälsare, kommer att leda dig i evig eld. Den samma kärleken som älskar dig och mig, han kom för att rädda dig och mig. Den sanna kärleken som sträcker sig till dig och mig, den kan befria dig. Den kan befria dig från din depression, från din rädsla, från din ångest, från självmordstankar, från slaveriet av synden och från onda andar, från mardrömmar. Han kan rädda dig, min vän. Namnet på Herrenas Herre och konungernas konung är Jesus Kristus. Även om du har blivit antastad, våldtagen, slagen, utnyttjad, oavsett vad du har gått igenom, oavsett, Jesus kan rädda dig. Han älskar dig med en obeskrivlig kärlek. Jesus Kristus är beredd att göra allting nytt i ditt liv. Jesus Kristus kan ge dig någonting som ingen annan kan ge. Du kan håna, du kan skaka på ditt huvud. Du kan tycka vad du vill och säga vad du vill. Du fortsätter att bedra dig själv och lura dig själv. Bibeln säger, ingen kan bedra Gud, man bedrar sig själv bara. Det du sår, du kommer att skörda, min vän. Och ingen kan lösa sig själv eller befria sig själv. Alla behöver en frälsare. Världens frälsare, hans namn är Jesus Kristus. Han kan rädda dig oavsett vad du går igenom, min älskade vän. Han kan befria dig. Jesus Kristus är lösningen på varje hat som finns i denna världen. Varje förstockad hjärta. Han är lösningen oavsett vad du går igenom och vad du har syndat. Bibeln säger klart och tydligt. Jesus talar all ära till honom. Han säger, det här är synder och de inte tror på mig. Vad är mer synder? Bibeln säger, ingen homosexuella, ingen sexuell omoraliska, ingen drinkare, ingen skändliga. Inte sådana som tar droger, inte spelberoende, inte sådana som håller på med häx och kulta. Inte sådana som är egoistiska, själviska, högmodiga.
Ingen sådana som håller på med våldtäkt, pedofili. Allt det där, synd. Människor har syndat emot Gud. Vi alla har gjort det. Det finns inte i Bibeln stora och små, små synder. Synd är synd. Och Bibeln säger, syndens lön är döden. Vad betyder döden? Det betyder evig eld. Skilsmässa i evighetens evighet från Gud. Och det tar aldrig slut. Det är en evig plågeri. Men vad ska man göra? Det är Guds gåva. Det är inte du som gör någonting. Det är Gud som har gjort för dig och mig. Guds gåva uppenbarades på korset. För ungefär mer än 2000 år sedan. Det står om Guds gåva. I 3:16. Vilken kärlek har Fadern till oss. Halleluja. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorat den har evigt liv. Min vän, i Kristus Jesus bara du har evigt liv. Förlåtelse, nåd, befrielse, kärlek, sann glädje, mening och målet med livet. Om du väljer bort Jesus Kristus, du väljer bort livets herre. Du kan ta vilken väg du vill, du kommer att gå förlorat. Den dagen det kommer att du kommer lämna ditt kött som du springer efter, din lust. Köttets begär, vad ögonen vill ha är i världen. Och det som finns i världen, det förgås. Vad ögonen vill ha, ögonen kommer aldrig få nog. Öronen kommer aldrig få nog av att höra. Smak, alltså känslor, förstår du? Du som lever efter känslor och köttets begär, du mår inte bra min vän. Du kan lura dig själv och bedra dig själv om att du mår bra. Sen du vet inte var du ska ta vägen, sen kontaktar du en vän. Eller du går till en terapeut. Eller du går till en psykolog. Du försöker bara bli räddad. Eller du går till en drink här eller där. Du försöker bara fly från dig själv. Jag vill bara säga till dig, om du vill fly från dig själv till en rätt person, kom till Jesus Kristus. Han avvisar aldrig någon som kommer till honom. Jesus avvisar ingen. Jesus kan rädda dig oavsett vem än du är och förlåta alla dina synder och lösa dig helt och hållet från mörkret och skapa i dig ett nytt hjärta och ett nytt liv. Han har lovat det här. Han har lovat det här. Han sa det här att man kunde få vila. Man kunde få frid från han och kärlek. Han sa kom till mig alla ni som är tyngda av bördor och sliter och jag ska ge er vila. Det sa han i kapitel 11 vers 28 i Johannes evangeliet. Min vän lyssna på mig. Bibeln säger var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. Alla andra namn som du åkallar, det är onda andar. De är inte gudar. De kan inte rädda dig. Du kan bli bara mer bunden. Du kan bli mer slav. Du kan leva i mer förbannelse. Men vill du ha sant liv? Vill du ha gemenskap med Gud på riktigt och relation? Vill du bli fri? Vill du ha förlåtelse för alla dina synder? Och få mening och målet med livet och livet överflöd och evigt liv? Ta emot Jesus Kristus. Jesus Kristus är inte en vanlig profet eller sändebud. Han är inte en vanlig profet eller sändebud. Mina älskade vänner. Idag vi hör vissa människor, och speciellt de som säger det här till muslimer, som säger, vad står det någonstans i Bibeln? Jesus sa, jag är Gud, tillbe mig. Och jag vill bara säga till er en sak. Om en person kommer idag på gatan och han går runt och han säger, jag är Gud, tillbe mig, jag är Gud, tillbe mig. Vad skulle vi tycka om honom? Man skulle tycka att han är galen. För Gud, han går inte runt och säger, jag är Gud, tillbe mig, jag är Gud, tillbe mig. Så den här, det är löjligt. Men när vi tittar på vad Jesus har gjort, han förlät människors synder. Ingen kan förlåta människors synder förutom Gud. När det var en vind som vände upp och ner på båten nästan, han sa tyg. Vad betyder tyg? Tyst, sa han till vinden. Och hela naturen underordnade sig honom. Hur kan naturen underordna sig någon som inte är Gud? Hur han kan befalla om inte han är Gud? Lazarus var i graven 4 dagar. Hans ande har lämnat kroppen. Han har ruttnat. Han sa till Lazarus, Lazarus kom ut. Han befaller en död. Han skapar honom på nytt. Han kommer ut. Han vet allt vad som finns i ditt hjärta och i mitt hjärta. Vem är det som vet vad som finns i människors hjärta förutom Gud? Jesus sa så här, jag har kommit ner från himmelen för att rädda det som har gått förlorat. Hämta till mig en enda profet som sa, jag har kommit ner från himmelen. Vem? Det
finns inte. Jesus Kristus sa till judarna, ni bryter ner denna templet om hans kropp och jag ska resa upp den på tredje dagen. Hur kan han resa upp sig själv? Hur han vill, vad han vill och när han vill och på det sättet som han vill, och han har all den här makten och han inte är Gud. Om Jesus är inte Gud, vad har Gud kvar? Svara på mig om du kan. Jesus har all makt, halleluja. Hans namn är över alla andra namn. Vet du vad betyder hans namn? Jesus, Yeshua. Yeshua, Yahweh, frälsare. Han räddar. Han kan rädda dig. Ropa och be till Jesus Kristus. Ta emot honom. Han kan förlåta alla dina synder. Han kan befria dig. Det spelar ingen roll om du säger till mig, jag är född och jag såg min familj muslimer eller kristna, hinduismen, buddhismen. Du har inte valt var du föds någonstans. Ska du följa dem eller ska du följa Gud? Vem vill du ha? Vem vill du följa, min älskare? Du kan välja att ta emot Gud, att bli frälst, att älska honom av hela ditt hjärta och älska din nästa som dig själv. Och till och med den kärleken där du är så mäktig från Jesus, den sträcker sig till fienden. Den sträcker sig till vem? Till fienden. För att Gud är kärlek. Bibeln säger var och en som förblir i Gud förblir Guds kärlek i honom. Och det finns ingen fall för honom. Om du hatar, du är bunden. Om du hatar en annan, du är bunden. Gud älskar alla människor. Gud hatar synden, inte människan. Gud avskyr synden, inte människan. För en av Guds egenskaper, det är kärlek. Och hans egenskaper, de är oändliga, eviga. De förändras inte. Jesus Kristus är beredd att rädda dig, att ta emot dig, att förvandla ditt liv, att befria dig. Det enda du behöver göra är en sak. Att säga till honom, Herre Jesus Kristus, var mig nådig, jag är syndare. Och han räddar dig. Säg till honom, förlåt mig alla mina synder. Han hör dig oavsett vad du kommer ifrån och vem än du är. Oavsett vad du går igenom. Du kanske är en kriminell. Du kanske är bunden av cigaretter. Kanske är bunden av sexuell omoral, droger, försäljning av droger. Du kanske är kriminell, att du har en sån bitterhet och ilska att du skadar de andra. Du kanske är med i gänget och du kan inte komma ut. Och du är livrädd att de ska skada dig. Ska du bli rädd för människor? Och du ska inte frukta Gud som en dag du ska stå framför honom för att ge räkenskap om vad du har gjort när du har varit här på jorden. Idag jag vill säga till dig, du behöver inte vara rädd. För att Guds gränslösa kärlek, när den kommer över dig, när du tar emot Jesus Kristus och blir pånytt född, om du vänder om och tar emot honom och låter dig bli döpt i Fadern och Sonen och Helige Andes namn, den här kärleken, den är så mäktig, den kan driva ut all rädsla från ditt liv. Du kan bli fri, min älskade vän. Idag vill jag bara säga till er också att vi kristna troende, vi älskar alla muslimer, alla hinduismen, buddhismen, Jehovas vittnen, mormoner, satanister, oavsett vem än de är, för att de är människor. Och Guds kärlek är utgjuten i våra hjärta genom den heliga ande som Gud utgjort i våra liv. När vi tog emot Jesus Kristus som är Herre och Frälsare och lät oss döpas i Fadern och Sonen och Helige Andes namn. Min vän, du är älskad, du är värdefull. Jesus ska rädda dig. Tiden är nära. Vänd om innan det blir sent. Amen. Jesus älskar dig, min vän. Jesus Kristus, vår skapare. För Bibeln berättar om att ordet blev kött och att ordet alltid har funnits hos Gud och att han är Gud. Jesus Kristus, Gud tog mänsklig gestalt och han var bland oss. Han har vandrat här för 2000 år sedan i mänsklig gestalt. När han vandrade här gjorde han under och tecken. Och han förlät
syndare. Än idag förlåter Herren Jesus syndare. Och Bibeln säger att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Så det är inte så att det är bara några få som behöver förlåtelse för synden, sina synder om vår Herre och skapare. Utan alla behöver få förlåtelse. För det har en konsekvens om du väljer att fortsätta utan att ta emot förlåtelsen från vår Herre. För syndens lön är döden, säger Bibeln. Och den här döden är först och främst en kroppslig död. Alla kommer lämna den här kroppen en dag. Men sedan talar Bibeln också om i Uppenbarelseboken om den andra döden. Och vilken det är. Och det är i Gehenna, i eld, sjön. Sjön som brinner av eld och svavel. Och där kommer Satan att tillbringa evigheten. Det är redan berättat i böckernas bok, Bibeln, vad han kommer att sluta. Människans fiende, lögnens fader, den som du faktiskt ärar och följer så länge som du inte har vänt om ifrån lögnen till sanningens Herre. Våran Herre Jesus Kristus. Så att han kan ge dig någonting som du inte är förtjänt av. Nåden. Nåden. Vi blir frälsta av eller genom tro. Och detta är nåd. Det är en oförtjänt favör. För människan kan inte rädda sig själv. Det finns inget annat sätt att bli fri från syndens bojor, alltså slaveriet under också lögnens fader, Satan, än om du vänder om till Jesus Kristus så att han kan förlossa dig ur syndens bojor, ur lögnen, ur alla illusioner som du också tagit emot under en hel livstid för många. Ett samhälle som talar om att människan kommer från en stor smäll utan ett enda bevis för detta. Eller att vi kommer från en apa utan några bevis för detta. Utan människan är skapad till Guds avbild. Men sen människan gick ifrån Gud, upproret, syndafallet, så har vi inte längre den gemenskapen med Gud. Utan så länge som vi väljer att bli kvar i synden, att så länge som vi väljer att följa lögnen, då har vi inte gemenskap. Men du kan idag, min vän, när du vänder om till Jesus Kristus, bli en ny skapelse. En som inte längre går efter synden, inte längre följer sina köttsliga begär, utan får en ny natur som kan älska Gud, som kan älska sin näste som sig själv och till och med kunna älska sin fiende. Det är en ny natur där saker som tidigare varit det man har sprungit till, alltså hat, avund, bitterhet, svartsjuka, drinkeri. Bibeln säger detta. Bibeln berättar om synden, vad det är för någonting. Frånvändheten ifrån kärleken och ett uppror där några av exemplen är avund, hat, bitterhet, lögner, svartsjuka, drinkeri, homosexualitet, avgudadyrkan, tjuveri. Det här är några av de synderna som människan springer efter, som man är i. För man har en fallen natur som när man praktiserar synd, när man går efter detta dagligen. Men du kan alltså bli fri från detta. Bibeln talar om att du behöver bli född på nytt. Amen. Av vatten och av ande för att komma in i Guds rike. Att låta sig bli döpt i Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Att vända om till Jesus Kristus och bli
en ny skapelse i sanningens ande. Den helige ande som Gud kommer sända till den som väljer med sin fria vilja att vända om ifrån lögnen och ta emot sanningen. För Guds ord kommer bestå. Sanningen kommer att bestå. Men det kommer en dag där det kommer ha en konsekvens om du valt att bli kvar i lögnen, i synden, att du valt att gå efter dina egna begär istället för att få någonting som Gud vill ge dig. Nåd, kärlek, frid, glädje och en mening, den sanna meningen med din existens. För på domedagen så kommer syndaren, den som alltså inte tagit emot frälsningen i Jesus Kristus, att bli dömd till evig eld. Så allvarlig är synden att det kommer kosta en evighet, inte bara i separationen från Guds kärlek, utan i ett straff som är ofattbart att ens tänka sig. Gud vill inte att du ska gå förlorad. Han bevisar sin kärlek till dig och hur mycket han inte vill att du ska gå förlorad i korset. I att Jesus Kristus, i att Gud valde att ha mänsklig gestalt och offra sig för dig och för mig. Men valet är ditt, min vän. Vänd om till Jesus. Han är en bön bort. En åkallan bort är vår Herre. Ropa ut efter honom och han kommer svara den som söker honom med ett ärligt hjärta av hela sitt hjärta. Amen. Säg. Lägg den bara på. Där. Hej! Ja, hallå. Ska man få ut det? Ja, men det är lugnt. Vad är min ringning? 42. Ja, men det är lugnt.
Frågan finns ändå där, vad som är meningen med livet. Där. Och alla människor ställer sig den här frågan, vad som är meningen med livet. Oavsett om de erkänner det för en annan eller inte, så ställer sig folk frågan. Ja. Kan det vara så att det är på grund av att det finns en sann mening med livet? Att det finns någonting, oavsett var man kommer ifrån, hur gammal man är. Att det finns faktiskt på YouTube ett svar som är samma för alla. Vad är det då? Vi tror att det är relationer med och att människan kan få den här relationen. Men bara på ett sätt. Bara på ett sätt. Och det är tack vare det Jesus gjorde på korset. Men varför är det bara tack vare Jesus i så fall som vi kan få relationer med Jesus? Jag vet inte. Jesus är en profet som Gud som vi gjorde för att lära oss vägen till Gud. Så när vi ber. Alltså så ber om Jesus att vi kommer ner. Så här. Jesus, alltså det är Gud som kom i mänsklig gestalt. Exakt. Och han gjorde det för en sak. Det är för att på grund av synden, känner ni till synden? Ja. Jag har gjort det många gånger till världen. Ja, bra. Det är bra att du erkänner. Inte alla erkänner att de är syndare. Men Bibeln säger ju... En gång käkade jag var inte det godis här och det var inte ens lördag. Okay. Kanske inte riktigt det vi tänker på, men till exempel lögner eller faktiskt att man suttar efter någon som är som man inte är gift med. Det här är två stycken synder. Och Bibeln talar om att alla har synd. Så att för att vi ska få gemenskapen med Gud, som är en rättvis Gud, så behövde någon ta straffet för synden. Okej, okay, så det finns alltså en konsekvens av att synda. Och Bibeln talar om att syndens lön är döden. Alltså att det, vi dels dör en kroppslig död på grund av synden. Men sen också att det kommer finnas ett straff kopplat till det. Helvetet talar Bibeln. Men att Gud älskar er så mycket så att han själv valde att ta mänsklig gestalt i Jesus Kristus. Ta straffet som vi förtjänar. Så att vi inte ska behöva hamna i helvetet, utan istället få relationen återställd med Gud. Men utan att han har tagit straffet, då kan han inte, bara säga, ja men det är okej. Utan han behövde själv ta... Han behövde inte, han valde. Han valde. Du behöver inget, han är fullkomlig. Han valde att ta det rättvisa straffet, det vi egentligen förtjänar. Så nu kan ni komma till Jesus och ta emot det här. Han har en plan för alla er som är här. Oavsett vem ni är. Han har en plan för alla människor. Vad ska vi ta emot? Ha plan. Ta ihop honom som plan. Som er herre. Ta till exempel tomheten. Varför kan ingenting följa den? För människan springer hela tiden om vi ser ut i samhället. Idag pressar den väldigt mycket på att du ska vara någon. Att du ska få like på Facebook eller Instagram eller någonting. Men har ni upplevt att någonting verkligen fyller mättnaden i själen? Donken, triple cheese, 7 chili cheese, mellan pommes och en Fanta Exotic med is. Ja, men vi kan ta ett exempel så här. Alltså, till exempel de i kändiskap, de som verkar världen vill att man ska titta på. Alltså, de vittnar ju ofta om att det är de som mår dåligt. De mår inte ens bra när de har kommit dit. Så att det här med att vara en kändis eller att alla ska titta på en, inte ens det mättar verkligen själen. Men vad mättar varandra? Att få relationen med Gud. För han vill fylla dig med kärlek, glädje, frid. Och han har en plan för dig. Ja, och Men Lyxrygg fyller min själ. Eller en red jävla kebabrulle. Så här, ni hör vad du säger, men... För 2 år sedan, då fick jag relationen med Gud. Innan det så sprang jag efter världen. Du var ateist? Jag var ateist. Ateist, Var det? Jag tror jag är det alltså. Du är ateist? Ja. Ja.
Nej, jag skulle nog kalla mig, vad heter det där när man inte riktigt är agnostiker? Agnostiker. Man, är, man vet inte riktigt att man är öppen för Guds existens. Exakt, men jag vet inte vad som förstår. För att jag var så här, okej, vi kanske kom från en smäll eller att vi kom från en apa. Ja, det, och så sen så började jag kolla på YouTube-klipp där folk berättade om hur de hade kommit i tro, att de hade fått relationen med Jesus. Och då har jag haft en bibel hemma hela livet. Och så nu helt plötsligt så sitter människor och berättar om att de har fått en relation. Med Gud. Med Gud. Så till slut så hade jag lyssnat på tillräckligt många som sa samma sak. De var inte troende, de var ateister eller agnostiker. Och så sen så hade Jesus uppenbarat sig och de hade fått någonting som var värt att gå ut på YouTube och vittna om. Okej. Så då gjorde jag samma sak. Jag gick ner på mina knän och jag bad att han skulle uppenbara sig. Okay. Och han svarade. Vad sa han? Jesus uppenbarade att han hade dött på korset. Han gav mig han visade sig och han gav mig en mening. Jaha, vad var det för mening? Gud är kärlek. Gud är kärlek. Och sen dess har han förändrat allt. Alltså han har en plan för den. Han har förändrat hela mitt liv. Han har tagit bort allt det här med att gå efter världens bekräftelse. Det som aldrig mättade själen. Egentligen bara gjorde att man var tom. Att man mådde dåligt för att man inte presterade. Att man inte nådde upp till världens krav. Men vad går du efter nu då? Efter relationen med honom. Han leder den varje dag. Det är en relation. Ja, okej. Men han är fylld av hans kärlek och frid och glädje varje dag. Det är som inte världen kan ge, förstå. Det handlar om relation, det är inte religion. Nej, jag förstår, Men du strävar efter mer. Efter mer av honom? Ja. Oh. Ja. Oh, ja. Du grundar. Alltså det är så svårt att beskriva eftersom att det är någonting ni inte har upplevt. Men det är någonting Bibeln berättar om. Om Jesu kärlek. Den säger så här, att om vi inte blir födda på nytt. Så kan vi inte, eller om vi inte blir födda på nytt av vatten och av anda, så om vi låter oss döpa oss i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Man måste vända om först. Ja. Vänder om. Vänder och tar emot. Lämna sina synder på den. Och ta, så man ska lämna synderna bakom sig. Ja. Och Gud framför sig. Ja. Han hjälper dig, han gör det här jobbet. Han gör allt. Genom sin helige Ande. Men du sa att du var ateist, va? Nej, jag har inte sagt någonting. Men det var bara som sa att han... Ja, det var den här lilla grabben här bakom. Ja. Få inte kämma till. Du sa att du var ateist, va? Ja. Jag tror att han behöver den här boken. Han behöver, ja, han behöver boken. Den kommer hjälpa honom verkligen. Om du vill läsa den, det är väldigt intressant. Oj, här har vi planeter allting. Jag har inte lärt mig läsa den. Jag skojar. Men, ja, den här om kan jag läsa. Det är en fri vilja. Ja, jag läser den. Vill du ha en sån? Nej, åh, jag vill. Vad man ska vara med honom? Det hjälper, vet du vad? För att man har ju tvivel lite här och där. Den är svår. Här har vi honom. Som ändå säger. Anthony Floyd, en av de största artisterna inom tiden som var emot Bibeln. Och sen så blev han... Vad gör han? Rita. Se på fan. Ja, nej men... Har ni fått sån här av mig? Eller vänta, inte det här. Ja, absolut. Jag har det. Ja. Okej. Ja. Men hörni, jag vet att det börjar verka på dig, men det, tack för era tålamod. Ja, tack så mycket. Och tack för er tid, ha en fantastisk dag. Shout out till Ruben Larsson. Hejdå. Det är fantastiskt. Det ser ut hur det ser ut. Oj, oj, oj. Rikta kameran dit. Nej, nej, rikta den dit. Rikta den inte emot mig. Rikta den dit. Sorry. Du hörde vad jag sa? Du hörde vad jag sa? Nej, jag hörde inte. Hörde du inte? Jag sa om du vill hamna i en grupp till dig. Jag vet, du ligger redan. Oh, ja. Men vad väntar du på? Varför väntar du? Det är för de som vill hamna i helvete, de tar sitt liv. Tänk på det, förstår du? Du har stor mun.
genom att tala. Och du har stor mun genom att, förstår du upphöja dig. Förstår du, varför har du runt halsen ett kors, din hycklare? Om du inte tror på Herren Jesus. Det är inte kors. Nej. Kors är inte kors längre? Okej. Absolut. Ska vi se här. Tjejer. Här. Jesus älskar er jättemycket. Okej. Absolut. Det är lite mycket. Jag har tagit emot Jesus. Nej. Ett år sedan, ett år sedan. Lever du med Herren Jesus? Alltså jag går jag i församling, du växer i tro. Ja, jag går i församling. Läser du ordet varje dag? Inte varje dag, jag har glidit ifrån det ganska väl. Varför då? Det är mycket som har hänt. Ja. Hjärnan. Nej, men det vill jag inte säga. Men du säger, när du säger hjärnan, ja. I kapitel 12, vers 1 och 2, har du läst den? Romarbrevet? Alltså, jag läser mycket. Det står något ens förvandlas. Ja. Er själva som men, för gåva. Ja. Låt ens förvandlas. Känner du till vad du har här? Jag tror det. Ja, men det är sant. Jag gör mig ingenting. Hon har glidit. Hon säger att hon har varit. Har du bråttom, min vän? Okej. Okay. Jesus älskar dig. Halleluja. Tack gode Gud. Varsågod, vännen. Jesus kan befria dig. Halleluja. Har ni lite tid, bro? Det finns en frihet, bro. Frihet. Kom, kom. Tro mig, det finns frihet. Friheten har ett namn, namnet Jesus. Halleluja. Finns en frihet. Var ska ni hamna efter döden? Tjejer, var ska ni hamna efter döden? Var ska ni hamna efter döden? Var ska du hamna efter döden? Vad säger du? Var ska du hamna efter döden? Jesus vill ge dig liv och förlåtelse och nåd. Han älskar dig. Jag är katolik. Du behöver bli pånytt född genom att ta emot Jesus här. Ta emot det Jesus. Ja, det är gratis. Ropa till Jesus. Bara Jesus. Bli fylld av den heliga anden. Ja. Amen. Det ska bli bra. Läs Bibeln. Corona borta. Ja. Säg till Jesus, lär mig när du läser Bibeln. Lär mig. Amen. Säg till honom, ta över mitt liv. Han hjälper dig, han älskar dig. Han kommer fylla dig. Till välsignan. God bless. Amen. God bless you too. Amen. Det är ju stor. Vad har vi kommit till? Vad är det för tid?
Det var fantastiskt samtal. Det är bra att du hade tålamod där, jag tackar Gud för det. Fast de stod och skojade sådär. Men det är alltid någon som kan lyssna och sådär, och det kan bli en påverkning. Så vi kommer liksom be för dem efteråt. Vi ger dem nåd och rädda dem. Perfekt, då är vi klara här. Men han släpper inte in dem i himmelriket. Varför det? För att de är syndare som behöver bli pånyttfödda som alla andra. Men är det, alla syndare, är det syndare att liksom köra analt med en annan man? Det är synd. Det är synd. Varför det? För Gud skapade en man och en kvinna till sin avbild. Jag vet. Det är ju fel. Är du med? Ja. Livet kommer genom en man och kvinna och så här man förlåter sig. Är det också en synd att knulla innan man är gift? Det är utanför, det heter sexuell omoral. All sexuell omoral är en synd. Så du var inte? Ah, jo, jag var i synd, men Jesus räddade mitt liv när jag tog emot honom. För ungefär 14 år sedan. Men jag har redan haft sex och jag är inte gift. Ja, men du kan få förlåta sig om du vänder om. Ja, alla hur ska jag göra det då? Va? Hur ska jag göra det då? Är du ärlig mot mig? Ja. Det är genom att komma och bekänna dina synder till Jesus Kristus. Kan jag gå till kyrkan? Kan filma mig så? Det är ingen fara. Men du kan ta mig, Ta mig istället. Var kommer det lägga sig? På YouTube, på vår kanal. Gudsarna! Vi vill avsluta om Gud här. Om du är uppriktig. Han har också legat med två pers på toalett. Om du är uppriktig och kommer på ett ärligt sätt och säger Jesus Kristus av hela ditt hjärta. Ska jag gå och bita någon som helst? Är det det? Nej, du kan göra det direkt till honom. Vad du vill. Kan stå... Lyssna på mig. Kan stå fram... Say yes to Jesus. Say yes to Jesus. Kom igen, på riktigt. Jag är konfirmerad. Men kan jag stå fram för två sexuella människor som sa att han vad tycker du om sodomi? Det där du hånar Gud. Du kommer att vara där. Får man begå sodomi? Samlar du dina giftermål? Nej, det är det vi pratar om. Man får inte ens, när man tittar, Jesus sa den som tittar på en annan kvinna, men man tittar på en kvinna med sin ögon, med begär in i sitt hjärta, han begår ett äktenskapsbrott. Men du kollar inte med det här. Va? Jag kollar inte med begär. Inte en chans. Försök, men du kollar på mig, jag kollar på dem. Och jag kollar också på dem. De två är tillsammans. Han sa den som tittar med begär. Med begär, lyssna. Med begär. Men inte bara... är de syndare för att de är tillsammans? Men vill du veta vad förlösningen är? Nej, jag vill bara veta. När man, men du ställde en fråga till dig. Om du... De här så, jag tror inte att de är dem i några. Det är inte en chans. Varför det? Man ser det på dem. Jag ser det på dem. Direkt jag kan se sådana här. Du sparkade upp ditt utdugga. Hur som helst. Så när jag ropade till Gud. Så du har aldrig varit med en annan. Men lyssna, när jag ropade till Gud för mer än 13 år sedan. Och jag grät. Jag sa jag vill vända om från mina synder. Jag ber dig förlåt mig för allt ont jag har gjort. Så kom den heliga ande över mig. Och Jesus visade sig. Och han räddade mitt liv. Så du har aldrig varit med en annan man. Men jag fått. Vad sa du? Har du varit med en annan man? Jag höll på också. Men Jesus räddade mitt liv. Jag var besatt av onda andar. Jag var besatt av onda andar. För onda andar finns på riktigt också. Du kan skratta hur mycket du vill. Jag sa det ojabord. Men när Jesus kom in i mitt liv, jag blev fri från självmordstankar, ångest, depression, rädsla, hat, bitterhet. Jag blev fri från allt det där. Jag blev fri från allt det där. Från allt. Förstår du? Ingen syndare kommer in i himmelriket. De går raka vägen till helvete. Ingen syndare kommer. Man måste bli född på nytt. Va? Han älskar inte synden. Människan, inte synden. Ja. Så va? Om man har analsex minst tre gånger i veckan. Om en människa inte vänder om och tar emot Jesus Kristus och blir född på nytt, man kan se himla. Det går ju. Det är bara så människor. Ja. Ja. Du har skapat helvetet också. Ja. Ja. Varför helvetet är dåligt? Vad sa du? Om Gud har skapat allting, Gud har skapat helvetet. Ja. Och helvetet är dåligt. Ja. Så varför skapar han helvetet? Gud har inte skapat helvetet för människor, han skapade den för onda änglar, för Lucifer, inte för oss. Men han skickar in människor som vet du varför? Han skickar dem om de inte vänder om till honom. Han tvingar inte människor. Kärleken, den låter dig få välja. Om jag inte kommer av min egen vilja, men lyssna inte bara böger, ingen homosexuella, ingen drinkare, ingen avgudadyrkare, ingen mördare. Lyssna mig, ingen LGBT, de här går raka vägen under. Ingen pedofil. Va? De är singel. Vi har syndat aldrig. Har aldrig ljugit? Jag har ljugit. Du ser. Har aldrig tagit någonting som inte tillhör dig? Alla är singlare. Har aldrig tagit någonting som inte tillhör dig?
Har Gud skapat jorden? Har Gud skapat droger? Kan Gud förlåta? Vänta, har Gud skapat jorden? Ja. Hur då? Han skapade den med kraft av hans ord. Men han har skapat allt med kraft av hans ord. Det står mig. Du är jag, är en barn, så vi är begränsade. Du har ingen vän utanför tid och rum och innantag. Han kan uppenbara sig för dig om du av hela ditt hjärta ser sig under den där du känner dig. Om du på riktigt har all makt, uppenbara dig för dig. Han kommer göra det. Inte så här med hårdare. Inte så här. Inte så här om du är ärlig. Ska vi ta och... Du stod jättemycket riktat där och det var ju musiken, men det är ingen fara. Det är okej. Okay. Herrens frid, bro. Okej. Vi tar och går dit och slutar vi det här. Ja, mina vänner. Då avslutar vi den här evangelisationen och vi tackar Herren för ännu en tillfälle att sprida Herrens ord. Och vi uppmanar er bröder och systrar att prenumerera på kanalen, att ge en like, att sätta tummen på notifikationsklockan och sen framförallt sprida klippen så att fler får höra Guds ord och kan komma in i Guds rike. Gud välsigne er. Som vi alltid brukar säga, mina älskade, som det står i skriften, bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Var beredda och var inte rädda. Be ivrigt. Och be jättemycket för människorna som ni ser. Be för alla som inte har tagit emot Jesus. Allihopa. Kyrkorna är fyllda av människor som inte känner Jesus. Det är bara få, du kan plocka dem. Det är bara få. De går och röker. De dricker. Ni vet mycket väl, ni kristna troende som har en äkta relation med Jesus, vad jag pratar om. De festar. De springer efter världen och köttets begär och lust. Och sen vad gör de? De gör korset och de går och tar emot nattvarden och de tror att de kommer komma in i himmelriket. Jesus sa, inte alla som säger Herre, Herre kommer komma in i hans rike. Så dessa själar har Jesus också dött för på korset, men de måste kunna inse att de är vilsna. De följer falska lära. Hör ni vad jag säger? Falska lära. Alla som säger att det är okej att dricka, de är falska lärare. Alla som säger att det är inga problem att människor kan röka eller kan göra en och andra. Men om det är okej att synda, men då är det okej att hamna i helvete också. Man glömmer. När man gör en och andra sak och säger liksom, gömmer sig bakom att Gud är kärlek. Det stämmer. Gud är kärlek och han är full av kärlek. Men han är också vad? Rättvis. Rättfärdig. Helig. Helig. Bibeln säger utan helgelse ingen ska se Gud. Ingen. Så be för dem. Välsigna dem. Och be att Herren ska uppenbara sig för dem. Om du är en kristen troende. Och du lider på grund av att din man är inte det, eller din kvinna är inte det som du är gift med, eller ditt barn, eller en syster, eller en bror, eller någon annan. Jag vill bara säga till dig, var inte på dem. Var inte på dem så mycket. Var inte på dem så mycket. De kommer vilja gå bort ännu mer. Det enda du ska göra, sätt dig på knäna, be och fasta att Herren ska lösa dem och befria dem och möta dem. Det är då du kommer se vad som kommer hända. Jag förstår, du kan ha en sån här rädsla. Om de inte tar emot Jesus för vad de kommer hamna efter döden. Men lyssna på mig. Jesus Kristus vill mycket mer än dig och mig rädda dem. Han är upptagen med människors frälsning. Att han ska lösa själarna. Och han vet vad han ska göra. Det enda man ska göra, man ska bara be för dem. Man ska bara be för dem. Och älska dem. Och be för dig också. Själv att Herren ska ge dig uthållighet. För det är jättejobbigt när man umgås med dem. Som kallar sig kristen men den är inte kristen. Det är jättejobbigt, jag förstår. Det är lidande och det är verkligen man blir sårad. Men det här också är ett tillfälle att vi ska bli förvandlade och bli fyllda av den heliga ande och växa i kärlek som är vad? Tålmodig. Men gör ingen kompromiss. Gör ingen kompromiss. Lämna inte Herren på grund av din kvinna. Eller du lämnar honom på grund av din man. Eller du lämnar dem på grund av, Gud sa älska din nästa som dig själv. Vänta. Han sa älska Herren din Gud först. Av hela ditt hjärta och hela din själ och hela din styrka. Och sen efter det han sa du ska älska din nästa som dig själv.
Jesus sa, den som inte älskar mig mer än sin mor och far, dotter och son, bror och syster och sig själv är mig inte värdig. Halleluja, och fortsätt att be för oss. Vi ber för er och vi älskar er. Och om du ser mig just nu, du har aldrig hört om att man kunde ta emot Jesus. Och det är första gången jag bara kommer så här framför dig. Du kanske har hört tidigare predika att man kunde ta emot Jesus. Det kommer en frälsningsbön på slutet. Du är värdefull och älskad. Det enda jag kan säga till dig, min vän, jag ber dig, gå inte förlorat. För att Jesus vill rädda dig. Låt honom rädda dig. Tiden är nära. Var välsignad i Jesu Kristi namn allihopa. Amen, amen, amen.